Hej, jag tänkte göra en jämförelse mellan vår tidigare MMS-kamera och vår nya MMS-kamera. Häng med, ska jag berätta mer. Under några år har vi levererat en MMS-kamera som nu har utkommit i en nyare version. Den äldre versionen av MMS-kamera, den såg ut som så här. Den levererades med två stycken fjärrkontroller. Den levereras med nätaggregat och väggfästen. Som alla våra larm så medföljde naturligtvis ett stort larmklistermärke och tre små. Den nya kameran som vi nu introducerar, den har en rad fördelar gentemot den tidigare. Det första och mest uppenbara, det är att den har en extern antenn. Och det gör det möjligt att komplettera med kraftigare antenner där man har dålig täckning. Om vi tittar på framsidan här så ser vi på den äldre kameran att den har en plastskärm framför den här IR-belysningen. Det har inte den här och den har en liten annan placering utav IR-belysningen. Det gör att den här kameran är effektivare när det gäller att ta mörkerbilder. Den tar lite bättre mörkerbilder helt enkelt. Och även rörelsedetektorn är lite större som ni ser. På baksidan utav kamerorna så kan vi se att på den nya kameran så finns det en temperatursensor vilket inte har funnits tidigare. Nätaggregatet anslutes under den här luckan. Tidigare så stoppade man den bara in direkt på baksidan. Genom att den här sitter lite mer skyddad så är det svårare att snabbt dra ut strömförsörjningen till kameran om man bryter sig in någonstans till exempel. Kameran har i vilket fall som helst ett backupbatteri så den klarar strömförsörjning ett tag utan batteri. Den nya kameran har också en fot vilket gör att den kan stå på bordet medan den äldre kameran då, den vill gärna ramla omkull. Och det gör att man kan placera den här till exempel i en bokhylla eller uppe på ett skåp om man vill övervaka ett rum till exempel. Liksom tidigare så finns det möjlighet att ansluta ett väggfäste. Tidigare kameror hade en fjärrkontroll där man drog ut antennen så där man vill ha bättre räckvidd. De nya fjärrkontrollerna på dem behövs inte det utan de här är istället anpassade för att ligga i fickan och knapparna för att larma av och larma på de skyddas under den här utfällbara luckan. Den förra versionen av MMS-kamera den hade möjlighet att kommunicera med en stycken temperaturgivare och det har även den nya. Så att det gör att man kan hämta två temperaturvärden från den interna tempsensorn och från den externa tempsensorn. Den nya kameran drivs med 12 volt vilket gör det möjligt att installera den i husvagnar, i båtar och i husbilar till exempel. Den har dessutom möjlighet att kommunicera med andra trådlösa givare som till exempel en läckagevakt och brandvarnare som finns i vårt sortiment. Och de här givarna de kan då skicka meddelanden trådlöst till kameran som sen skickar meddelanden via SMS eller MMS till den som är användare av systemet. På det hela taget finns en massa fördelar med den nya kameran och tack vare att man kan sätta externa antenner så har man möjlighet att få en riktigt bra överföring på de platser i landet där mobilnätet inte nödvändigtvis täcker varje skrymsle och vrå inomhus. Den nya kameran beställer du liksom den tidigare på vår hemsida www.induohome.com. Tack för att du lyssnade!